Aja stången och det löv. Men nu ska ni få vara med och dansa, barn och stora och vuxna. Vilka går det nu? Och vi börjar med mors grisar är vi allihopa. För det är vi ju, mors. En mamma har vi ju, annars har vi inte stått här. Och då tar vi en ring. Kom, kom. Kom, välkommen, välkommen. Mammor och papper och barn och så vi blir en ring. Ja, jag står utanför så. Mm. Där är de. Allihopa, allihopa, och finns här är vi allihopa, allihopa, i och med. Jag är med, och du är med, jag är med, och du är med. Och finns här är vi allihopa, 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 och finns här är vi allihopa, allihopa, du är med. Jag är med, och jag är med. Varsågod. Du med och jag med. Mors kissar är vi allihopa, allihopa, allihopa. Mors kissar är vi allihopa, allihopa, jag med. Du med och jag med. Du med och jag med. Vi kan dansa bom för alla nej. Vi kan spela Pio, Lio, Lio, Nej. Vi kan spela bas, fiol och flöjt. Och vi kan dansa andra hållet, andra hållet, andra hållet. Vi kan dansa andra hållet, andra hållet med. En gång till. Vi kan Pio, Lio, Nej. Vi kan spela bas, fiol och flöjt. Och vi kan dansa andra hållet, andra hållet, andra hållet. Vi kan dansa andra hållet med. Det här är motion, förstår du? Det får man jobba på. Små grodorna är lustiga att se. Små grodorna är lustiga att se. Öron, ej svansar har det. Öron, ej svansar har det. Kua, jag förstår ni, jag är gammal så. Men vi är tåggris och så. En halv sekund paus tror jag. Ha, ha, nu går det så bra för Andersson och Pettersson och Lundström och jag. Ha, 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 det går ju så bra för Andersson och Pettersson och Lundström och jag. Jungfru kär, här är karusellen som ska gå till kvällen. 10 för det stora och 5 för det små. Skynda på, nu ska karusellen gå. För ha, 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 nu går ju så bra. För Andersson och Pettersson och Jönfen och jag. För ha, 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 det går ju så bra. För Andersson och Pettersson och Lundström och jag. Och till David som spelar. Raspar över isen, räder raspar över löken. Vad får vi då? Vad får vi då? Och där var flickorna frysa. Flickorna har en gå. Och var de sitter och var de står. Vad får vi då? Vad får vi då?
och dansa flickornas visa. Då tar vi skratt och läkad. Och vi nå skratt och läs visa. Och vi skratt och morgon. Och våra sitter och våra sjön. Och får vi nå, och får vi nå, och dansa skratt och läs visa. Men nu ska vi ta grinolle på slutet. Ja, nu ska vi få gråta. Raskar över isen, räv raskar över isen. Och får vi nå, och får vi nå, och dansa skratt och läs visa. Grin och vara lön, och vara sitter och vara stön. Och får vi lön, och får vi lön, och dansa grin och dess visa. Men nu ska vi göra någonting liksom lite modernt. Vi ska sjunga om farsgrisar. För att vi har ju, det är ju jämställdhet. Vi kan ju inte bara sjunga om mamma och mor, utan vi har ju far också. Då sjöng vi och jag med, du med och jag med. Farsgrisar är vi allihopa, allihopa, allihopa. Farsgrisar är vi allihopa, allihopa, du med, du med. Hallå, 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 hallå. Det är fredag idag, lördag. Ja, och här kommer en kvartett till varg. Och vad skulle ni...